Ja, den avsparken gick inte tillräckligt långt, så då blir det Klungan, Jönköping. Framåt här på Enköping. Klunga, insättning, Felix Lund. Kast, Erikslund. Ja, det är straff här för att det är en otillåten tackling. Jag tror att min spelare lyfter upp som motståndare. Framåt här till Enköping. Bollen till Erikslund. Vi har 3 minuter kvar. Mindre än 3 minuter kvar av första halvlek. Framåt här på Enköping. Klunga, Erikslund. Thank you.
Nu. Inkast, Hägglund. I den 11:e matchminuten utökar ERK sin ledning till 25-0 med sitt femte försök i finalen. Slut på första halvlek. Ställningen Enköping 25, Erikslund 0 i pojka 14-finalen. Det har gått en minut ungefär. Klockan gick inte igång på utsatt tid. 30-0 Enköping. ERKs sjätte försök. Finalen. Inkast Erikslund. Tackling, den domar det där som. Straff i Enköping. Mm.
Där tappar Enköping bollen framåt. Lunga insättning Erikslund. Kast i Enköping. Drygt 5 minuter in på andra halvlek utökar Enköpings ledning till 35-0 via det sjunde försöket i finalen. Inget försök där utan det är straff för Erikslund. Tror att det var en felaktig avvärjning från Enköpingsspelaren. Straff för Erikslund. Wow. 40-0 till Enköping efter en blockering där bollen gick sig gå framåt men det är tillåtet. Och sen snabbt lägga händerna på bollen i försöksområdet. Och det åttonde försöket för ERK. Försök Enköping till 45-0. Matchens nästa försök av Erikslund som reducerar till 45-5. Mm.
Ja, Erikslund tappade bollen framåt. Klunga insättning i Enköping. Viljeförsök där tar ledningen till Enköping ledningen med 55. Köping drabbas av en utvisning på en för hög tackling. Gul kort innebär utvisning. Och straff för Erikslund. Matchens slutsekund, absolut sista sekund, reducerar Erikslund och fastställer slutresultatet i Enköping 50 och Erikslund 10. Vi gratulerar Enköping till klubbens första SM-guld och enda här nu på det här ungdomsmästerskapet. Och vi ger också grattis till Erikslund för en fin andra plats.